Dags för alla tre. Då kör vi. Hey, Halmstad, here we come. Klicka in på finamail.se. Tjena. Flipper det flopp, mannen. Allihopa. Okej, håll tider. Om du vill ta det lite lugnare, svänga tidigare, bara ta det mjukt. Ja. Du kan ha samma hastighet, men du kan svänga mycket mjukare. Då har du inte blivit. Nej, jag tror det är liksom fan säkert. Ja, så jag hoppas komma runt på 1050 idag. Ja. Försöka snabbt. Stoppet zero, uppe. Race number 7. Jag kommer inte lägga till någon kommentar om hur det gick för dig jämfört med mig. Nej, det jag kommer inte göra det. Det är inte GDPR schysst. Så. Storleken har betydelse. På tredje plats i Sportsman är Mr. Celestial. Mr. Fuskpinne. Ditt pris är där, Micke. Du ser gå ditåt. Det är ju den här då, alltså. Öka. Benji har bråttom. Andra platsen. Ja just det, det är just han ju. Benji. Ja. Det är Martens FPV. Vad var ju klart där, för du inte stack. Ja precis. Första platsen i Sportsman går till Särx. Hej! Då ger ni ju stå där och vänta och se snyggare ut lite. Nej, du. Epp. Var inte det? Nej, det var min. Ja, nu försöker han fuska. Slår du med oss? Där är en jag. Någons pokal. Är lite glada ut nu då? Jätteglad. Kör vi open. På tredje plats blir Holm FPV. Hej!
just taken in English. On third place is Vincent Holm. Hey! Okej. Sen på andra plats, vad fan, har inte du varit där ganska ofta? Ja, men alltså, det var ju någonting där. David Per Långkratt Modig! Hey! Oho. Vi är klara? Ja. Okej. Okay. På första plats och en lyxshake rikare. Noah! Då är det så att Tim misslyckades när han skulle göra det sista priset. Så vi har, det är inte helt, men vi har ett till Best Crash, men fan, jag har ju flugit så jävla duktigt idag så jag har ingen aning om vem jag ska ge det till. Så, någon som har något förslag? Efter ni har tagit nakenbilder. Vänta lite grabbar, stå kvar. Ingen som har något förslag? Vem har tagit sönder någon hårdast? Någon som har brutit någon arm? Alltså jag tror att Dennis smakar rätt schysst i stolpen. Ja just det, jag hörde någonting om en middag med middag. Eller vad det var. Ja. Vad är det som hängde här då? Mm. Vad vi gör? Fast den har han stuckit. Nej, han står här borta med hunden. Där är han, bakom allt. Var det en hård kraft? Gick något sönder? Nej. Helvete. Det var en modeller som var lite böjt och kort innan. Du har ju din 6SK som inte överlevde, men det var ju början. Alltså, helt ärligt, proppen gjorde det. Best crash går till Dennis. Åh, oh, vad skönt. Ja, han är fin, va? Tack. Okej, nu får ni ta bilder snabbt om och bråttom. Första gången jag är med här.